Haide înăuntru. Ce floare cu... Da, auzi? Eu avem și știți la mine. Și ce și eu auzi? Wait for the testimony before this committee. Yes. And earnestly pray. Боже, не хотя того, чтобы в дополнение к растущему потоку. Большое доверие, которое вы оказали мне. Du, kan du tänka dig, Hannes, en egendomlig dröm? Vet du vad jag drömde? Jag drömde att vi var tillbaka i orkestern. Och vi satt där bredvid varandra och repeterade fjärde Brandenburg-konsert. Långsamma satsen. Och allt det här som är nu, det hade vi bakom oss. Vi bara minns det som en mardröm. Vaknade om att jag grät. Jag började gråta redan medan vi spelade. Det var långsamma satsen. Du vet den där... Tai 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 ti tai ti tai ti tai ta. Tänker du inte raka dig idag heller? Ja, om du nödvändigt vill det så. Varför är du sur? Jag är inte sur. Alldeles förbannat sur. Är du jämt nu för tiden? Du går och klä på den majan så hinner vi färgen. Det måste vara hos borgmästaren före nio. Precis som det var mitt fel. Inte mitt fel, inte jag som har satt igång det här förbannade kriget. Mm. Om pengarna räcker så kunde vi kanske köpa en flaska vin. Ja, så gör det. Emma. Dom Inger. Gå och klä på den nu. Jag tror att få en visdomstand. Tror du tandläkaren är kvar i stan? Ja, vi ska se efter. Det är ett otäckt med visdomstand. Ja, det är den här uppe en gång här till höger. Doktorn fick plocka ut en bit för bit. Mm. Han höll på en hel dag. Utan bedövning. Han hade feber i flera veckor efter. Jag hoppas inte den här blir lika jävla. Det är så trevligt. Nu, se om du kan se någonting. Nej, det syns ingenting. Nej. Det känns fullt. Det är som en bulle där. Det är nog bättre skillnad.
Betalade du telefonräkningen? Aj fan, det glömde jag. Det är väl ingen idé att betala för någonting som man ändå inte har. Det fungerar ju aldrig. Antingen får de en massa sig hit och reparera. Eller också ska jag inte behöva betala. Vi måste ha telefon, det vet vi. Visst, klart. Fast inte får vi mycket beställningar, precis. Ja, vi måste ha telefon, eller ska vi ge upp eller skit? Tycker du, ja. De kan ju lika gärna ringa till Olssons. Vi kan ju ge Olssons en slant för varje gång hon ringer. Hör du kyrklockorna? Är det någon slags helgdag idag eller? Nej, det är vanlig fredag idag. Vad kan det betyda? Ingenting, skynda dig nu, vi är sena redan. Jag tycker det är otäckt när kyrklockorna ringer en vanlig vardag. Vad är klockan? Nej, 6:05 över även. Ja? Hallå? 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 Det är regn, tror jag. Hänt skinnjocken din. Får inte vara så känslosam. Jag orkar inte med det där. Försök att bärska det. Det gör jag. Kan du aldrig hålla käft? Förlåt. Nu glömde jag jackan i alla fall. Det är mycket transporter på sistone. Du, jag menar inte att vara elak nyss. Det bara blev så. Jag kan bli svår på tal. Jo, imorgon. Imorgon så är det precis 4 år sedan vi flyttade hit till ön. Vet du det? Mm. Och i förrgår var det 1 år sedan morfar dog. Du, vi får inte glömma att gå på graven med blommor. Nej.
Hej. Vad talade ni om? Filip hade hört på radio för någon timme sen. De varnar för landstigning. Det där har de ju talat om i alla år. Fan att vår radio jämte sönder. Fan att bilen jämte sönder. Om du kunde låta bli att reparera dem jämt så blir det bra. Så där. Det är bättre att inte veta någonting. Gud vad jag blev tokig på din eskapism. Skulle ju inte själv. Nu har jag fått fisk till middag. Ja, det är bra det. Du, när du stod och pratade med Filip så var jag i alla fall kär i dig. Du var mycket vacker. På avstånd av er. Det var trevligt att träffa er. Vi har med lingonen. Jaså? Ja. God dag, god dag. God dag. Det var ju lustigt. Vi är på väg med lingonen till er. Ja. God dag, fru Rosenberg. God dag, god dag. Min fru och jag har just varit och tittat till vårt lilla sommarhus. Ja, det var ju. Jaså? Ja. Jag berättade just för vargmästaren att vi var faktiskt på väg med lingonen till er. Mm. Jaså? De är hemskt fina. Är de det? Ja. Det var ju, jag vet bara inte om vi kan ta med dem i bilen för vi ska åka hälsa på vår... Oh, nej, vi kör dem direkt. Det är självsagt. Ja, visst. Det finns någon som kan ta emot dem. Jo, jag försöker knalma hemma, så det är bara... Det här var trevligt. Ja. Ska vi träffas hemma hos oss en kväll och så äta en bit och lite musik tillsammans hemma? Jo, hemskt är det. Är det? Jag har saknat våra musikstunder, så... Ja, ja, det har vi. Det var roligt att höra. Kapellmästare Kreisler har blivit inkallad, så... Ja, det har vi inte blivit av. Jag frågar borgmästaren. De här militärtransporterna, betyder det något särskilt... Ja, läget har väl skärps i den sista tiden kanske. Ja, de säger så mycket på radio, man vet inte vad man ska tro. Men och vår radio är sönder igen, så. Ja, jag tror, jag tycker man ska leva på hoppet. Ja, ja vet, man vet ju inte riktigt hur det ska bli egentligen. Jag hade brev från en syster som har evakuerats nu i ett genomgångsläger. Och de har bombningar nästan varenda dag. Ja, det är ju fasen. Tyvärr så är ju här. Ja, så är jag. Kan sikta på att träffas en kväll tycker jag. Ja, vi hör av er då kanske. Ja, vi hör av. Ja, vi ringer. Adjö, adjö. Adjö, herr Rosenberg. Hälsosån. Ja, tack. Det ska vi göra. Det ska vi göra. Tack. Kan vi gå in stora vägen? Ja, det är klart vi kan. Kom så går vi. 10 kronor mer än jag var. Då går vi till Fredrik och köper vin. Hallå?
Han är väl aldrig ute. Hej. Hejsan. Hej, där är jag. Ska du in också? Ja, har ni sett så de har styrt ut mig. Jag som inte har hanterat skjutvapen på över 20 år. Mm. Varsågod och lösning. Tack. Och ingen har som tar hand om butiken heller. Ja. Fast det betyder kanske inte så mycket. Nå, vad kan jag hjälpa er med? Vi skulle vilja köpa en flaska vin. Ja, jag har några stycken kvar. Det ska gå bra. Jo, ni ska få se en sak jag har. Här ska ni få se. Det är det finaste jag har. Den är ju gammal, va? 1700-tal, majsen. Vad tar du på den? Den är från mor. Den säljer jag aldrig. Lyssnar ni på den så kommer jag tillbaka i rampet. Kan ni höra på radio då? Nej, vår radio är sönder. Jag har försökt laga den, men det vill inte komma igång. Igår så hotade vår egen radio med de gräsligaste åtgärder. Idag måste så svarade deras radio med att gratulera oss till vår undergång. Det är samma visa som jag har hört hela tiden. Jag tror inte vi ska lyssna för mycket på. Men det var inte det jag menade. Nu ska ni smaka på det här. Det är faktiskt gott. Vi skulle köpa en flaska. Inte så dumt. Skål. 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 Mm. Och så enormt gott vin. Ja, det var det verkligen. Vad är det? Får se på den. Jag har bara 5 flaskor kvar. Titta. 59. Har vi råd att köpa en sån då? Oh, ja. Skål. Tänk, när jag sitter här ensam bland alla mina saker så blir jag ibland så bedrövad. Jag vet inte varför. Det är väl bara för jag vet att ingen kommer och saknar mig, men jag skulle försvinna. Inte ens fru Prins. Prins. Nej, det är hon som städar här. Hon kommer en gång i veckan och så städar hon och sen lagar hon kaffe och sen ligger vi med varandra. Nej, fru Prins kommer nog inte att sörja mig nämnvärt. Ja. Innan du vet ordet av så är du nog tillbaka här egentligen. Hur mycket ska du ha på flaskorna? Ja, ni ska få den för en 10. Nej. Ja, ni skulle ha fått den gratis om det inte var det att jag behöver pengar. Jag behöver faktiskt lite pengar att ge till fru Prins. Tack så mycket. Tack. Det var enormt. De ska se till mina saker här borta. Vi ska faktiskt in en färjebuss. Ja, det är så att jag har lite ont i en fot. Jag har faktiskt ganska ont i en fot. Jag undrar, tar de hänsyn till en sån sak som en fot? Jag menar, man kanske kan få någon administrativ uppgift eller något. Jo, det är bra. Det ska du ta. Nej, vill de inte ha dem kanske? Jag har pratat med det. Ja, jag menar, huvudsaken är att man har visat sin goda vilja. Att man inte kommer springande med en massa läkarintyg och sådär. Nej, men det måste du tala om för. För du kanske slipper helt. Ja. Ses vi snart. Ja. Hej då, tack så mycket. Hej. Vi ses snart igen. Mm. Hoppas det. Ja. Hej. Tack så bra. Hej då. Nu tycker jag vi dricker för Filip. Och så dricker vi för hans fisk. Mm. Och så min matlagning. Och så dricker vi för din matlagning.
Hörde du att radion gick igång sen? Har du reparerat? Ja, äntligen. Vad flink. Ja, är jag inte. När du vill så är du flink. Jag är alltid flink. Vet du vad jag ska göra då? Jag är flink jag, förstår du? Ja, det vet jag väl. Kan börja läsa italienska igen. Ska du? Äntligen. Ikväll? Ja, du har talat mycket om det. Ja, men du, om vi hjälps åt. Så säger du varje kväll, nu ska du sätta till mitt italienska. Ska jag passa tiden åt dig eller ska jag förhöra dig? Ska jag vara hemskt sträng? Ska vi göra det? Vet du vad jag tycker också vi ska göra? Varje morgon tycker jag vi ska göra. När hönsen har fått mat så ska vi ta och spela lite grann. Du och morgon? Ja. Det vill jag se först. Jo, jag lovar. Om vi kan spela en halvtimme varje dag. Ska vi göra det? Vi har instrumentet, vi har en massa noter. Vi måste ju hålla oss igång. Och vi har lyst på barn. Vet jag har sån lyst på barn ibland. Nu? Varför nej, det? Inte just nu. Varför det? Nej, det är som man inte kan förklara det. Jo, förklara för mig. Jo, det är en känslig, men... Vi kan väl vänta? Nej. Tills det blir lite lugnare. Nej, jag känner att det är viktigt nu att... Att mycket av det som kanske är fel mellan oss, att det beror just på det att vi har barn. Att jag som kvinna inte har någon barn. Och jag menar, för jag blir 30 att jag har haft ett barn. 30 är väl ingen ålder. Du kan vänta tills du blir 40. Man ska få barn så tidigt som möjligt. När jag är 40, då ska jag ha 3 barn. Då har vi familj. Ja. Du? Nu är jag allvarlig. Och du blir inte sint. Nej, jag blir inte sint. Ja, nästa gång vi går till byn, ja. att vi går till läge. Varför det? Och bli undersökt. Jag menar, eftersom jag inte har fått någon barn ändå så... Ja, men det kan bero... Ja, jag är frisk, jag menar, det vet man. Men jag är också frisk. Vi är friska båda två. Det är bara lite nerver. Du, jag menar detta. Om vi kan gå till läkare, och så får du undersökt dig. Och du, nu menar jag inget personligt. Den tiden som vi gick på tillsammans, jag menar allt. Ja, det vet vi ju vad du håller på med. Nej, jag gjorde ingenting. Jo, men du som kan spela in. Det kan vara därför att inte vi kan få barn. För att du har många kvinnor sånt. Nej, jag hade ingen. Varför ska vi prata om det? Det var väl ingenting. Jag har alltid älskat dig, det vet du. Jag älskar dig. Operasångersken då? Nej, jag brydde mig inte om henne, det vet du. Det var väl ingenting, det var ju bara en gång. Jag har alltid älskat dig, Eva. Jag har alltid älskat dig. Jag älskar dig nu. Jag tror att du vet vad kärlek är för någonting. Det vet jag visst. Kärlek till dig själv, det vet du mycket om. Nej, jag är inte alls så självisk som du tror. Oh, jag tror du är enormt självisk. Jag ska bli en mycket bättre människa nästa år. Eller nästa vecka. Ska du det? Jag lovar. Jag tror på fullständiga karaktärsförändringar, bara man vill. Du... Jag är ingen determinist, förstår du? Vad för något? Determinist. Vad är determinist? Determinist är en sådan människa som... Ska han... Jag skiter om du är determinist, om du lagar masken imorgon. Vi diskar inte nu. Ska vi inte diska nu? Vad ska vi göra nu då? Thank you.
Var ska du ta vägen? Jag måste hjälpa honom. Kan du hänga åt där borta? Det är ju fiender. De kan ju skjuta på. Vad anar du för en jävla idiot? Stanna här. Du går inte. Kan du stå här du där med hängde ett människa där borta? Stanna här. Skippa. Du stanna. Stick då! Det var en eller två småper ute i planet. Vi såg bara en. Eller det gjorde vi. Jo, en. Skjut i piloten. Varför skulle jag gjort det? Hoppas. Nej, det var tydligen inte ni. Jag skulle råda er att sticka iväg. De har släppt ner fallskärmstruppen bara några kilometer härifrån. Jag vet hur vi gör. Du, jag lägger in en växel. Du kan bara ge den en liten knuff. Det är i alla fall nedförsback. Vad ska du göra? Skynda dig! Skynda! Kom någon gång! Nej, jag sköt honom inte. Hej! Vad är det nu? Nej, han var ju död när vi kom hit. Det är inte sant. Ja. Det har varit en AG-patrull här för oss. Ja, de var här en halvtimme innan ni kom. De varnade oss. De sa att ni var några kilometer härifrån. De kom i två jeepar. De var väl 12-14 minuter. Sen så gav de sig iväg ner åt havet. De sa att vi skulle ge oss iväg så fort som möjligt. Ja, så ja. Är det lugnt? Andas ut bara. Stå. Var inte så rädd. Har vi mikrofon klar? Kameran? Kom upp här lite grann. Så. Vi ska bara berätta lite för hemma. Gör inte sånt motstånd. Varför gör ni motstånd, va? Vi ska berätta för hemmapubliken vad det är för människor som vi har befriat. Kameran? Befrielsens röster 78, så, mikrofon. Namn? Eva Rus. Tala upp, tala högre, var inte rädd. Eva Rosenberg. Berätta lite grann om mig själv. Jag är 28 år. Jag är första violinist i Filharmoniska orkestern. Ja, men jag har varit gift i 7 år. Jag har bott här som orkestern. Mera? Det är inte mer. Det är politisk åskådning. Jag har ingen politisk åskådning. Har ni ingen politisk åskådning? Det är så svårt att hinna med. Vi har ingen radio här. Den är sönder. Säg mig en sak. Är det likgiltigt för er då? Vilket politiskt system som ni lever under? Nej. Vi tycker att krigen har pågått för länge, så det är så svårt. Det är inte likgiltigt då? Nej. Har ni bestämt er då? Ja,
Så bra. Utmärkt, utmärkt. Och ni då? Namnet här då? Han har fått en tjuk. Ett ögonblick. Håll kvar kameran så. Ta med. Ta med svimmen. Skynda så går vi in med en gång. Jan. Kom så hjälp mig. Jan, var så snill och hjälp till lite så hjälp. Var så snill, Jan. Ja. Vet du vad jag tänkte hela tiden? Nej. Så bra att vi inte har barn. När det blir fred så ska vi ha barn. Vi ska aldrig ha barn.
Eva! Eva! Eva, kom! Det låter som det var ända uppe vid vägskälen. Åh, det är jävla ovässigt. Jag orkar inte. Jag orkar inte mer.
Talade jag någonsin om för dig vem den där Pampini egentligen var? Nej. Han var samtidigt med Beethoven. Han var instrumentmakare i Wien. Utbildad i den italienska skolan. Men en lång tid var han enrollerad i ryska armén och slogs med Napoleon. Så förlorade han sitt ben. Så tog han upp fiolbyggandet igen. Den här fiolen byggdes 1814. Det var samma år som Wienkongressen. Sen dog han i kolera. Året har jag glömt. Handen är alldeles förstörd. Det vill du försöka. Jag tycker om mig lite grann. Älskar du mig också då? Ser du det? Ja, jag älskar den. Mita. Kommer in där ordentligt.
Räska på nu, ja! Ja, ja! Kom in och det är ditt in. Kan se ut dem där? Vi har anledning att tro att ni har bedrivit samarbete med andra sidan. Det mest graverande är naturligtvis för Rosenbergs televisionsintervju. Där ni helt ansluter er till våra motståndares politiska åsikter. Nej, det är inte sant. Det är inte sant. Nej. Vi har faktiskt en upptagning av intervjun. Vill ni se den? Tack. Vi har allt för länge lidit under ett frihetsberövande förtryck. Vi har längtat efter befrielsen som törstande i en öken. Jag önskar era trupper seger. Men det där var inte min röst, det där har jag aldrig sagt. Aj! Åh! Oh! Aj! Nej. Aj! Det är tråkigt. Aj! Vi har inte haft något samarbete. Hur förklarar ni då att fallskärmstrupperna som likviderade all civilbefolkningen på ett område cirka 4 kvadratkilometer skonade just er? Ja, jag vet inte. Jag förstår ingenting. Ta ut fru Rosenberg. Jag vill tala med mannen i Elbro. Jan, kom med! Jan! Nej! Stå på benen. Ja, det är ingen fara med dig. Du har gått armar och ben i blad. Du ser bedrövlig ut. Det är stoppet. Nej, ja, då får vi ta till sjukhuset. Ja, jag har dragit axlar i det
Hjälp till, gubbar, så ska vi. Bra, då vet. Släpp ner mig. Släpp! Aj! Låt bli att spela tennis de närmaste veckorna. Hur är det där då? Så bra. Ta ut honom i sjukbilen för fan, här kan han ju inte ligga och ruttna. Har du fått någon mat då? Nej. Vad säger du? Nej. Anders, ursäkta, men vi är nyflyttade och organisationen fungerar inte så bra ännu. Jag ska säga till dem mat. Och damerna? Vad är det med henne? Ingenting. Jag ser bättre. Ser rätt. Afton. Hej. Det här som de bara utvarnade. Det... Jag vet inte. Men vem var det? Vad var chefredaktören? Det hade kommit ut ett rykte om att landstigningen hade lyckats. Men det visade vara felaktigt. De lät om tidningens första sida och hälsade befriarna välkomna. Fast de själv då? Jo, de är väl om humant. De släppte mig samma, jag började skrika. Det verkar närmast som de var generade och lite ovana. Men mig släppte de mig sen till dem. Man slog mig, man slog och slog. Nej. Man slog mig i huvudet, de var inte kloka. Men vad är det? Men ser vi ingenting? Den gråhåriga, han gick ut och sa så här. Här har du för ett dåligt tv-program. Men jag kom skratt. Jag ska se den. Många var det här då? En. Ja, så är ni tre. Kom med en till. Det molar lite grann, men det är inte ont. Uppställning på gården! Männen har samarbetat med våra fiender och åsamkat oss stora förluster. Och regeringens order ska benådas och hans dödsstraff förvandlas till livstids straffarbete. Du, ni andra som står här kommer att få ett lindrigare straff än ni haft anledning att räkna med. Några av er kommer att friges omedelbart och bli transporterade till hemorter.
de två till min expedition. Sitta. Nej fan. Skulle Jakobe få se er sitta skulle han slå ihjäl mig. Vad blir det nu då? Sitter du? Jag hörde ju om den famösa intervjun. Det var ett passagen från början till slut. Det var ju fullt klara med. Men det gällde att statuera exempel. Jag kunde inte hindra att de tog. Hur känns det? Jo, tack dig. Inga större blessyrer. Jag förbjuder att röra. Jag hoppas att det blir åter ut. Ja, de var nästan korrekta. Det är redan mycket. Ja, jag hoppas att vi ska träffas snart igen. Så vi får tillfälle till samspråk. Vad i helvete håller chaufförerna hus? Jag antar att ni vill komma hem så fort som möjligt. Jag ska bli annan någon från måndag. Jag försöker ordna en bil åt er så ni ska slippa transporten. Ja, det är Jacobi. Vill ni vara snäll och skicka mig en bil omedelbart? Ja. Peters! Se till att de här kommer hem så snart som möjligt. Adjö. Ja. Adjö. Nu är jag fan i det här. Du kan ju fortsätta om du har lust. Är du martyr nu då, va? Går där och slavar och är skinnhillig. Jävlar vad du hatar. Konstigt. Så länge det var krig så var vi i alla fall relativt snälla mot varandra. Nu går jag och lyssnar på nyheterna. Sitt och häng vid radion. Det var skönt att slippa se det. Vi fick den där radion utav Jacobi för att vi skulle höra på nyheterna. Han sa att det var viktigt. Ja, men det är så jävligt viktigt att stikta. Stå inte där och prata skit. Du sa själv i förrgår när Jacobi hade varit här att det var bra för oss att han var vår vän. Det har jag aldrig sagt. Det sa du. Du var så full så du har glömt vad du fick ut där. Jag ska be Jacobi inte kommit med. Philip säger att vi kan råka in ut om det händer något. Vad ska Philip nu bestämma vilka människor vi tar emot i vårt hus? Det var det jävligaste jag har. Ja, om du inte var så inställsam så... Men du själv då? Jag är väl inte inställsam. Ja, det är du. Det går där då. Fjäskar bara, det är vad du gör. Om du säger att jag fjäskar så slår jag till dig. Fjäskar! Du fjäskar! Fjäskar! Om det bara blir fred så ska vi inte gå ifrån varandra. Gud fader vad det ska bli skönt att slippa dig och din idiotiska barnslighet. Det är faktiskt inte bara du som har fått ditt liv ödelagt. Det finns andra människor än du också. Alltså ta inte där och fly, du är inte så jävla märkvärdig som du tror!
Förlåt mig. Det är förlåtelse du. Men ingenting värre än bara... Bara ränn ut av käften på dig. Kan vi inte bli vänner? Nu är det för dag idag. Jag vet inte. Lördag. Det var lördag igår. Va? Måste vara söndag. Ja, det är söndag. Vad är klockan? Kommer du att störa? Nej, för all det. Jag var ute på promenad. Jag skulle egentligen åka direkt igen. Såg jag mig hemma och så tänkte jag, tittar vi in ett tag, men inte stör förstås. Nej, vi sitter där och lyssnar på radio. Jag måste gå in i lediga skor. Tror du att Jan har ett par tofflor att låna mig? Mm. Du kan sätta dem i spisen. Mm. De är genomsura. Jan! Jan Rosenberg! Vad fan håller du i hus? Jag har tagit med en present åt dig, ja. Va? Fin som fan, du ska ha den. Det är ett årsaks tigrejstur. Det var första upplagan. Ja, min onkel. Här, varsågod. Tack ska du ha. En dag kanske vi kan spela det tillsammans. Det är fantastiskt. Jag har en present åt dig också, Eva. Och vad styr ett storlek. Gammal familjeknod. Nej, men du ska inte ge oss så mycket. Ja, jag vet. Fisket av ibland. Jag har faktiskt en känsla av det. Ja, det var ingen särskilt. Det var en god vän. Ja, han ville låna lite fotogen. Vi fick ju ett helt fat av dig, kommer du ihåg det? Tack ska du ha för det. Den där vännen drivs en fruktansvärd idealitet. Gör inte du det då? Jag tycker inte om mig ikväll. Jag var en av min kyss som skulle säga att du inte vågade för din skull. Du har någonting emot att Eva ger mig en kyss? Ja, du får fråga henne själv. Ge dem en kyss. Oj, oj, oj. Ja, du är så snäll. Vet du att du sätter oss i en fruktansvärd situation och har kommit så ofta? Ja, jag förstår. Du vill inte ha mig här. Ett besked. Nej, det får inte missförstå Eva. Det var inte så hon menade. Hon menar bara... Hon menar på sätt att... Jag tycker om det. Det har blivit mina vänner för skingring. Annars kunde jag skicka på ett arbetsläge. Ja, Rosenberg. Ja. Är du rädd? Nej. Är du en konstnär eller en potta? Jag är väl en potta. Jag är en konstnär. Konstens heliga frihet. Konstens heliga slapphet. Jag går till bissen. Åh Gud, om jag kunde bli nykter. Det blev för mycket. Skogen är full av folk. Jag har ibland funderat över vad han tänker göra med mig. Jag medger att tanken skrämmer mig. De har ingen egentlig anledning att tortera mig. Jag sitter ju inte inne med några hemligheter. Kanske har lust att plåga mig ändå. Jag behöver inte vara rädd, jag skämtar bara.
Den här delen av ön är pacificerad. Rör vi mig? Rör vi mitt huvud? Känner du mig? Känn på mina ögon. Här. Lägg din hand här. Känner du mig? Nej. Ja, ta mig. Känner du mig? Ja, visst känner jag dig. Jag förstår bara att du menar. Dåligt. Jag har bara upplevt mänsklig närhet några få gånger. Jag förstår inte. Allt i samband med smärta. Är det likadant för dig? Nej, nej, så är det. Nej, man kan inte tala om det. Det finns ingenting att säga. Ingenstans att gömma sig. Inga ursäkter, inga undanflykter. Det var en stor skuld, en stor smärta. En stor rädsla. Fan vad kallt. Du, jag tycker du ska gå hem nu, va? Oj. Jag har känt av det här vedromslaget med onda ben. Eva, kom hit ett tag. Kom hit, ska få någonting. Här är 23 000. Det är mina besparingar. Jag vill att du ska ha dem. Nej, men jag vill inte ha dina pengar. Var inte dum nu. Vi kan ju säga att du är mig. Eva lilla. Får jag prata med dig? Jo, i förrgår var jag hemma hos min son. Han har permission för tillfället. Och han har en liten pojke på 19 månader. Han skulle just gå och lägga sig. Pappan satt och matade honom med välling och en stor kopp. Och han satt där som en liten trygg apunge. Hade sinkrypen i pappans stora kropp. När han mätt så sov han nästan. Ska du veta något mer för dig? Jo. Mamma dog för några år sedan. Hon var gammal och hjärtsjuk. Och så en söndagsmorgon så ringde man och sa att hon var svårt sjuk. Så jag får hem till henne. Och när jag kom in i vardagsrummet så kom läkaren emot mig. Och jag sa, kan jag gå in till Morgeslag? Och han sa, er mor har just gått bort. Ja, så satt jag hos henne. Satt en timme och såg på henne. Och lite plåster på pekfingret. Ibland tyckte han andades. Det är inte mycket som tränger igenom. Vet du varför jag åtog mig det här arbetet? Nej. Jag fick välja. Jag var rädd för fronttjänst. Ångrar du dig? Nej. Jag har aldrig bedragit Jan förut. Ibland blir jag rädd när jag tänker på det. Därför tänker jag aldrig på det. Nej. Vänta här. Kom. Han sover.
det, va? Eva! Eva! Eva. Jag är inte käppen till det. Gråt om du tror det hjälper. Vad var det för pengar? Eva, det är folk på gång. Kom in här ett tag. Vi har diskuterat lite fram och tillbaka. Filip säger att jag kan köpa mig fri eftersom organisationen behöver kontanta medel. Och därför ber jag dig, kära Eva, att låna mig pengarna jag gav dig. Jan har dem. Jag vet inte om några pengar.
Så du har inte tagit dem? Jag förstår inte vad det är för pengar ni talar om. Säg till innan man tar fram pengarna om man har några. Jan, om du har gömt pengarna så måste du inte ta fram dem. Det är ju inte dina pengar. Jag förstår inte vad du talar om. Vi får väl leta ett tag. Pengarna. Jag vet inte vad det är för jävla pengar du tar.
Var gömde du pengarna? Jag gömde dem inte. Var har du dem då? Varför gav de inte pengarna? Jag skulle i alla fall ha skjutit honom. Det är inte sant. Skjut inte! Vi har inga vapen. Var lugn! Är du hungrig? Du kan få mat av oss. Vänta! Har du hoppat av? Har du gjort det illa i honom? Ett hundbett. Ska jag se på det? Kom då, sätt dig så ska jag lägga om det. Vänta, ska du få mat här. Vill du ha? Är du inte hungrig? Nej. Vad heter du? Johan. Har du gömt dig länge? Några veckor. Du, har du något eget förbarn? I fickan. Ska ta det. Det är långt härifrån till Hammars. Vad ska du göra i Hammars? Det angår inte. Du, är du trött? Ska du lägga dig och sova? Nej. Varför gav du dig iväg då? Vi har flera stycken som stack iväg samtidigt. Jag vet inte var de andra har tagit vägen. Får du dricka? Han sov flera dygn. Tala om vad du ska göra i Hammars. Låt honom vara.
Låt honom sova. Låt honom vara. Nej! Nej! Låt mig vara. Så! Upp med dig! Upp med dig! Låt mig vara. Så! Upp med dig! Vad gjorde du med honom? Det går en fiskebåt från Hammars i morgonbitti. Han hade fått veta av en kamrat som hade betalt för att få komma med. Han blev skjuten samma dag. Vad gjorde du med pojken? Skorna kan vara bra att ha. Mina egna är alldeles slut. Vad gjorde du med honom? Vad gjorde du med honom? Jag följer inte med. Men det blir enklare om du stannar. Kanske han har mat med oss för vi drar. Hur ska det bli om vi aldrig mer kan tala med varandra? Nu har båten lagt till. Det är plats för mig och Eva. Det kostar pengar det. Räcker det?
Jag hade en dröm. Att jag gick på en mycket vacker gata. Och på den ena sidan var det vita hus med höga valv och pelar. Och på den andra sidan var det en lummig park. Och under trän som växte in till gatan flöt ett mörkgrönt vatten. Så kom jag till en hög mur. Och den var övervuxen med rosor. Då kom ett flygplan och satte eld på rosorna. Men det var inte särskilt hemskt eftersom det var så vackert. Och jag stod och såg ner i vattnet och såg hur rosorna brann. Och så hade ett litet barn i famnen. Det var vår dotter. Hon klämde sig in till mig. Och jag kände hur hennes mun kom in till min kind. Och hela tiden visste jag att jag borde komma ihåg någonting. Något som mamma hade sagt. Fast jag hade glömt vad det var.